Hallå på, välkommen till en ny video. Idag så är vi inne på Hypixel och kör hjälp. Build battle. Okej. Okay. Vad ska jag göra? Va? Options. Custom banner. Vad menar jag? Va? Oj, hjälp, jag... vänta, jag måste kolla upp min rainbow suit. vad meningen med detta är att man ska... måste jag kolla upp här. Vad meningen är att man ska bygga... bygga helt enkelt. Jag måste kolla vilka färger det är. Jag bygger i de här. Okej, red. Ska det vara någon orange typ? Yellow. Jag har ingen. Jag ska lisa på typ grön. Jag tar woolen då. Tror jag. Typ. Åh, hjälp. Kan man typ ta bort den här? Jag ser inte vilka färger det är på bilen. Det är blå och sans och yellow och vi kör lila. Jag tror det ser ut som... Men är det en till färg? Jag kommer få panik om det där är fel, men okej. Okay. Rainbow. Det här går så jättefult ut. Jag lyckas sätta block där utan att... okej. Okay. Sådär. Kanske borde göra det lite mer formaktigt. Vi gör så här, så... så kanske. Så helt enkelt så. ja, jag vet inte om jag sa innan, men jag är för chillig alltså. Okej, kanske inte jättemycket kommentarer när jag försöker fokusera på det jag ska bygga. Ja, det här kommer bli så awkward. Det är faktiskt första gången jag körde Game Wars, så... Aldrig kört därför, så... Det är ett nytt Game Wars, så... vi bygger bara, så får, måste jag kolla upp senare sen vad som behöver ändras, så... Hjälp! Nej, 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 nej. Okej, okay, jag måste kolla en bättre bild nu. Okej, okay, röd. Orange. Gul. Men alltså, vissa bilder har... ser ut som att det liksom... är en till färg. Får se vad som händer efter.
Okej. Okay. Hur är hela finalen voten nu då? Vänta, just item. Aha, de var good. Och hjälpte dem var faktiskt ganska snygg. De var faktiskt epic. What? okay. jag har ingen aning vad det... Ja, det är nog så här skatt eller något. Jag vet inte. Super. Åh, nej. Kan jag resa på min egen? Okej. Nej, jag tänkte det. Okej. Okay. Det är nästan som en sån här liten LP-skiva. En sån här typ glad LP-skiva. Jag får... Okej. Okay. Man fattar bara vad det är på något så... lite roligt här emellan. Sjunde plats. Yay! Jag kom på sjunde plats. Ja, i och för sig, av 14. Jag är faktiskt inte jättedåligt ändå, så... inte så jättebra. Vi går på nästa game. Axe. Okej. Okay. Måste söka upp en axe. Vad duger jag? Skynda. Räcker det? Ja, det borde jag. Så, sen så tar vi Black Wool. Två minuter på mig. Jag kommer säkert få jättedålig ranking på den här. Sådär. Okej. Okay. Sen tar vi typ diamond. Då kanske vi skulle göra sen vända åt andra hållet kanske. Jag vet inte vad jag ska göra. Nah, jag vet inte. Man kan typ lägga till lite typ så att den ser liksom. Nej. Nah. Ja, vi behåller som det. Den var ganska tjock igen, alltså. Okej. Okay. Den var ändå ganska bra ändå. Jag röstar gud på den. Jag ser folk som håller där röda block. Den var faktiskt riktigt bra. Jag tar epic på den. Ja, det är fler som tog eller håller, eller ja, han bytte. Man kan se lite vad de håller liksom där. Ja, det är ett grönt block liksom. What? Okej. Okay. Ah, oh! Wow, det var väldigt mycket han med faktiskt.
Inte för att axeln kanske var så jättebra, så tar vi good faktiskt. Ska se. Han har lite rött flock. Okej, han byter grönt. Du sa alla röstar rött för mig. Vad hela friden hette. Jaha, oj. Ja, det var en ax. Vi tar okej på dem. Det ser ut som en segelbåt. Det var någon som skrev chatta den båt. Han får väl okej. Så väldigt konstigt, men man kan väl se på något sätt vad han vill ha utav det. Han får okej. Är det att han tänker på liksom battle axe, så det var väl okej. Men sen vet jag inte om det räknas som axe eller inte. Oj, jag kom på tredje plats. Åh, var det så? Fick jag sån bra röstning? Men det var i alla fall den här som vann. Nice. Så jag kom på tre i alla fall. Det var faktiskt rätt nice ändå. Men tack så mycket alla som har tittat på det här klippet. Jag hoppas att ni har tyckt om det. Och vill se kanske mer. Och kanske till och med se mer när Jakob och Drudis TV och alla, hela gänget är med. Så vi ses snart igen. Ha det gött. Hej då.